Tack så mycket, Heavy Metal och Mona Lisa. Där kommer haren och där går starten och hundarna är iväg ner mot första kurvan. En bra start på nummer 6 och nummer 2. Lite trångt där, får byta spår nummer 2. Och släpper fram nummer 6, Mona Lisa i klar ledning. Bort i långsidan. 3, 4, 5 längdes ledning har hon. När hon kommer till utgången av fjärde kurvan. In på upploppet. Och kommer och går mot en säker seger för nummer 1 och 3. Grattis mig. Tack. Hur gick det här till då? Duktig. Hon sprang så fort hon kunde och rundade de andra. Ja, hon var etta redan inne i första kurvan. Ja. Ja. Hon gör ett riktigt bra lopp här. Sitt personbästa. Ja, kul. Ja, det är stort grattis och lycka till nästa helg. Tack.